Välkommen. Tackar. Känns det bra? Det känns bra. Jag tycker det kunde vara lite tuffare och gått ut lite senare. Ja, Anders, du börjar. Perfekt. Jag ska se om vi har en sås. Det känns lite grann som om att köttet blev en aning bättre den här gången. Ja, det kan jag nog lätt hålla med om. Okej. Nu är det ju stekt, inte kokt. Ja, precis. Om du får hålla det. Ja. Sådär. Där får du den igen. Tackar. Berätta. Berätta om förra gången och denna gången. Vad skillnaderna? Denna gången mer stekyta på köttet, hårdare stekt, får lite mer karaktär på det utan att det blir så där mjäkigt som det kändes sist. Mm. Häst, trevligt, gott, väldigt trevligt kött. Vi sa ju det att vi anar kanske någonstans att du valde den råvaran för att det har varit ett häst, eller har hänt lite grann med häst. Ja, alltså, häst har ju varit omdiskuterat minst sagt, ja. men att och jag tycker att man kan, så länge man vet vad man äter och inte säger att det är biff till exempel att servera en häst. Så, för hästkött är fantastiskt gott, bara man tillagar det rätt och det är magert, fint kött. Vi finns ganska mycket av det. Ja. Billigt. Absolut. Det är inget fel på häst. Det är, nej, men det har ju varit snarare en fest. Snarare en fest, ja. Mm. Det har ju varit lite diskussion kring det. Och så är det klart att i tävlingssammanhang blir man ju lite så här förvånad. Men sen så tänker man ju att om en tävlande då vågar tävla med det så vet ju den personen vad man äter in på. Och att råvaran är stabil och säker råvara. Vad har du fått tag på hästbiffen? Hästen är från Sörmland faktiskt. Var det faktiskt en kamp att hitta bra häst. Eftersom man djur, som ko kan man dela in olika raser och sånt. Häst, det är häst. Det är, och även fast vilken stor den är och vilken ålder det är på det. Så det har varit mycket testa fram och tillbaka. Hängt djur i köttkyl. Kollat, stycka av för ben, täckt metall. Fram och tillbaka för att få det här bra. Men jag tyckte den här, det var väl det toppkvaliteten man kan nå, tror jag. Jag tycker den här biten du presenterar idag är ju betydligt bättre än den på senaste semin då. Tack. Känns mer köttig, tuggig. Ytan är mycket bättre. Smaken är till och med kraftigare. Kombinationen, det är en bra häftig rätt. Bättre, definitivt bättre. Kul, ja. Kul, bra. Vi är dit man ska nå. Vi är nöjda och nu hoppas vi att juryn blir väldigt nöjda också med det. Och, tusen tack. Du får vänta lite grann nu till klockan 16:00. Bra jobbat. Tack så jättemycket. Tack.